Min känsla är att triathlon är en sport på frammarsch hemma. Varje år kommer tillbaka till Sverige under sommaren så är det lite större, lite fler folk som har provat på, lite fler folk som har koll på vad triathlon är och vad just ITU och VM-series tävlingen handlar om. Att få en så pass stor tävling på hemmaplan i Stockholm hoppas jag ska kunna spä på det intresset ännu lite mer och att ännu fler ska våga prova, anmäla sig och vara med och köra i Stockholm under tävlingshelgen. Att ha en VM-series tävling på hemmaplan i Sverige, fantastiskt roligt. Det är första gången sedan, tror jag, 15 år sedan vi hade en stor tävling i Sverige och definitivt första gången i min karriär. Att få komma hem och tävla, för mig den största tävlingen som är möjligt att ställa upp i med mina värsta konkurrenter på hemmaplan är lite av en dröm som går i uppfyllelse. Stockholm är en fantastisk stad. Förutom att den är otroligt vacker, just att det finns så mycket vatten runt omkring, det är parker. Det finns fantastiska möjligheter att kunna sticka ut och springa en sväng även om man är baserad i centrala Stockholm. Jag tror att vi kommer få en av de mest spektakulära triathlonbanorna som finns ute på touren. Och det ska bli väldigt speciellt att köra, få komma in och simma i utanför Stockholms slott och springa i Gamla stan. Det kommer bli helt fantastiskt. Stockholm är redan en stor stad för aktivt liv, cyklister överallt. Triathlon är en perfekt sport att få in i centrum.